Tja, så berättar så här och idag spelar vi in Let's Play Minecraft Online del 6 och ja, och så har vi nya test igen för mig som vanligt, ni vet. Du. Kan du inte bara säga hej i början? Okej. Okej, vi vet inte vad vi tänkte göra nu faktiskt. Vad tycker du? Ja, vi ska inte. Just det, vi ska fortsätta bygga på vår godisfabrik. Godisfabrik. Där kan du få köpa godis som du får. Vi vet det. Okej, vi bygger på en godisfabrik. Och varje stad kan få köpa en godisaffär för företaget. Okej, det fortsätter vi bygga. Edwin, du fixar golvet. Och det kostar per... Edwin, vi behöver bygga ett godisföretag då. Gärna vill jag att ni prenumererar mig väldigt mycket. Ja. Och ja. Och så får ni prenumerera Nivrat också. Ja. Vi samarbetar på YouTube. Mm. När vi har tid alltså på samarbete. Ja. Typ ett litet samarbete. Hoppas att ni kan skriva gärna om ni är bra på YouTube. Då får ni skriva er att, men frågan är att då kan vi inte skypa, för att när jag spelar in, då hör man inte där som är med i skypet, och det är ganska dåligt, och jag vet inte därför, men det är dock fel, och jag ska kontakta dem som gjorde det, Annika, och fråga vad som har hänt och sånt, ja. Och, ja, men i alla fall, då får vi prata på Minecraft då, alltså vi skriver ju EP:n på kommentarerna, så det, ni kan bara ta den där. Alltså det beror på om ni har Minecraft då. Ni måste ju... Jag kan ju... Om man har den gratis versionen så kan man inte ha servern. Ja, du måste först köpa Minecraft. Ja, du måste ha den riktigt. Och det kostar Nu måste vi börja bygga golvet. Det kostar djur. Ja. Ni ska vara en trädgård. Jag bygger taket då. Eller ska det vara platt eller ska det vara... Jag visar, vi fixar taket sen. Ja, först är det trädgården. Det blir så många. Här har vi. Nu tar vi. Vi gör en godisfabrik här. Och jag tänkte att Edwin, vi måste ha lite fabrik här så vi kan sälja godis också. Alltså, vad är det fel? Vad är det med Loifen nu? Han sa jättenämma. Om vi säger han, dra till middag. Jag ska inte sova i mitt hem. Jag ska sova en hemsk stuga. Jaha. Och förresten, jag sov över och snidde till det idag. Vi känner varandra riktigt. Man borde ha typ en historia om vad man like. Som ett PewDiePie. Och terminera gärna PewDiePie och Smosh. Och Toby. Toby heter jag. Tabaskus. Tabaskus, det är ska man terminera bäst. Mm. Har du prenumererat YouTubes egna kanal? Har de egen kanal? Ja. Just det, där var så det. We want YouTube, säger jag. Det är bara man kan välja. Jag är bara man två vanliga. Undrar ni om du moddade? Om du blir. Om ni vill bli mod, bara var mogen. Och är mycket till det. Men mogen är jag fattar inte. Alltså, du är typ respektfull. Alltså, typ så här, du är trevlig mot alla spelare. Du är trevlig mot de spelarna som behöver hjälp. Och säger åt de här.
Sen skulle jag nog göra med guide för att, eller modde för att bara jag hade hjälp. För jag var enda guiden hela februari. Ingen modärning var typ inne. De var lätta och långa. Så fick jag bara så. Typ som chatten. Dixie Dix. Eller Dix. Dix. Ja, varför är det så? Han är en bra chef. Nej. Åh, du måste säga, jag bygger dem för fel eller någonting. Och där tog de slut. Måste jag inte ner. Edwin, varför är det trä mitt i där vi bygger? Har du tog ner den? Nej. Okej. Mer trä. Vi kommer nog ha en till våning. Ja. Så först om ni får vara med så ska ni skriva in en bok, skriva i en stad, se om ni vill öppna butiken. Butik, att ha en butik kommer att kosta 250 och på månad, så ni har så här månadsbetalning. Eller så här, hälften av de pengar ni har samlat på en månad. Alltså Minecraft-pengar nu. Spelpengar. Ja, Minecraft-pengar då. Alltså, alltså så här, money. De här pengarna, de pengarna. Spelpengar. Går. De pengarna går till att ni... Går till att ni har kvar. Edwin, kan du hugga ner det trädet som är mitt i oss? Och gästen går till... Till fabriken. Och största affären kommer ligga i Las Vegas. Alltså det är våran stad då. Viva Las Vegas. Det är alltså skratta. Viva Las Vegas. Viva Las Vegas. Elvis Presley är han är bättre än Justin Bieber. Justin suger. Vissa som kollar på den här videon kanske älskar Justin Bieber och så sjunger du så här: Justin Bieber bäver suger. Han följde så späver, jag lovar. Förlåt för ni älskar Justin Bieber, men jag hatar honom. Och vad gjorde det? Jag hoppade honom som en vampyrlig. Han luktar bäver! Ja, jag förstår det. För han är inte Justin Bäver på svenska. Edwin, du får ta det sista här. Jag sticker nog ner dig och träder. Och så har vi ingen... Ja. Jag får göra en... Du, koll. Edwin, du har en sylfaktion. Du, om ni undrar varför jag är vit som trär, så har jag, är jag mättare på hundpastin. Japp. Hugger trä varje dag. Okej, nu hugger jag ner det här dumma trädet som är i vägen. Ja, se. Ja, jag hade ett svetverk och en träd. Okej, det här var det avsnittet av Let's Play Minecraft Online del 6. Och hejdå! Hejdå!